God morgon internet! Vi får ta en sväng till med det här med telefoner. För att igår var det ju stort Samsung-event och de levererade en hel uppsjö nya telefoner. Det mesta kände jag väl inte mig sådär speciellt upphetsad över. Men en telefon måste vi prata om. Deras Galaxy Fold. Och det är alltså en telefon som du kan ha, eh, som en vanlig telefon, den är ganska långsmal och när man tittar på den så ser det ut som det är rätt så mycket Så här Där är kanter, eh, obrukbar skärmyta i ovan och delen. Men hela poängen med den, den är att den ska vara så långsmal så att du kan använda den med, med en hand då, och lätt komma åt den. Eh, det är poängen med telefondelen. Vad du sen kan göra är att du kan vika upp den. Så att du öppnar den alltså så att den blir då en, den går från att 4.6 tum skärmstorlek till 7.4 tror jag eller någonting. Så den blir som en, en tablet kan man säga. Som en, en liten iPad Mini ungefär. Och det här ser jätteläckert ut när de gör det i, i demon. När de till exempel får upp en eh, typ Google Maps på, på telefonen och så viker de bara upp den och så är det samma karta där fast då naturligtvis i, den, i det stora formatet. Man kan köra tre applikationer samtidigt i lite olika indelningar i skärmen och sådär. När du har vikt upp den. Och, så det, det känns ju som de har klurat lite grann. Men samtidigt så känns det som att det blir en rätt så, en rätt så tjock telefon det känns som att den blir rätt så oanvändbar i sitt telefonläge. Alltså såhär, jag vet inte. Jag har svårt att känna mig tilltalad av den här. Och jag tror det är för att jag är lite bränd på skärmfronten. Um. Vi krigade länge i mediebranschen där det fanns ett, ett gäng som tyckte att det här med e-papper var en grej, att, att man liksom, det var så viktigt att när man nu skulle göra tidningar digitalt så skulle de emulera den fysiska tidningen. Så man plöjde ner hur mycket pengar och resurser som helst i, i e-papper och um, jag vet att vi hade de här böjda tv-skärmarna, kommer ni ihåg? Då, om ett tag så skulle alla tv-skärmar vara böjda. Och det gav väl en marginellt bättre eh, effekt när man tittade på det. Men sen å andra sidan så tog de ju upp mycket mer plats än vad den platta skärmen gjorde och så. Jag gick in på Elgiganten och kollade Han och precis. De har, ett, de har 200 tv-apparater i, i sin e-shop eh, varav fyra är böjda. Så det känns väl som att den hypen har gått över rätt rejält. Men jag är inte negativ till att vi testar och utvecklar och försöker hitta nya skärmformat. För jag ser ju framför mig en dag där vi verkligen har möjlighet att göra vad som helst till en skärm. Där du kan dra ner rullgardinen så är det en tv. LG har förresten precis, i alla fall på konceptnivå, men jag tror att de har prissatt den och börjat sälja den också. En tv som du rullar upp. Så det är bara en, en låda som står på, på, på golvet eller på en bänk. Och sen trycker du på en knapp så kommer liksom skärmen upphissandes Så här liksom, reser sig som en, en roll-up ungefär. Fast då, automatisk. Eh. Och Jag är helt med på att, att den dag när skärmarna har de kvaliteterna på riktigt, så att vi kan välja att tapetsera med dem eller vi kan byta ut våra fönster mot skärmar och alltid ha en vacker utsikt och sådär. Då är jag med på det. Men just nu så känns det som att vi, vi springer runt lite grann här nu och gucklar med teknik för teknikens egen skull. Och det är good and fine, det får man naturligtvis lov att göra. Men jag tror inte att sådär jättemånga kommer att betala dem drygt 20 000 kronor som det kommer att kosta, Att köpa en, en, en Samsung Galaxy Fold. Men hej, jag är helt för att du kan göra det. Vad jag däremot har börjat fundera på, det som jag tänkte att vi allihopa kanske gemensamt kunde försöka klura lite grann på, det är vad vi skulle vilja ha de här skärmarna till. Jag menar, den dagen som, som vi har skärmmaterial som vi kan tapsera med. Kommer du att vilja göra det? Den dagen du kan hissa ner en, dra ner en rullgardin så här och, och den är en skärm, kommer du vilja göra det? Den dagen du kan hissa upp en, en, en skärm i, i, i flaggstången och den hänger där uppe och vajar som en flagga men den är i själva verket en skärm så att du kan byta material på den hela tiden. Kommer du vilja göra det? Vi har pratat om det här med självkörande bilar och när vi inte behöver se omgivningen på samma sätt längre. Kommer du vilja byta ut fönsterna i din bil inom citationstecken till skärmar istället? Jag tror vi ska börja tänka på en värld där vi har skärmar överallt runt omkring oss. Men <laughs> Det kommer ju bli jätteroligt för de som tycker det är relevant att prata skärmtid. Nåja, no, yeah. det här var en sak idag med mig och Kim Jardenberg. Imorgon funderar vi vidare. Ha det bra så länge.